Eddie! Förgrömmade rockdåre! Mina kompisar har brudar. Jag har inte nån. När de ligger på k***ar får jag sitta som ett hörn. Låtar av Eddie Medusa som innan sändning passerat censurrådet här på radion. Jag beklagar detta. Den hette Jag ja. Välkomna igen till Eddie-hörnan. Frågan är, vad hände med avsnitt 20? På evertlundin.se där jag lägger upp alla tidigare avsnitt av Eddie-hörnan så är det ett tvärhopp från avsnitt 19 till 21. Ja, vad hände egentligen? Ja, svaret är väl att jag blev lite dum i huvudet. Bara sådär. Men det passar ju ganska bra eftersom Aron Norstedt eller Eddie Medusa balanserade både mellan det intelligenta till att också bli dum i huvudet ibland på sina inspelningar. Ni minns väl hur det kunde låta på de hemma inspelade kassetterna man beställt per postorder av Eddie Medusa. Nu har jag uppfyllt i löften som stod i annonsen, utom jag ni vet själva. 59 kronor, bye bye, 59 kronor, bye bye. För er med 59 kronor, välkomna till mig. Det blir en kvart och några dricka. It's the Eddie Medusa Disco and Rock and Roll Show. Fånga kräftor och lägga in balja, en låt som passar nu i kräftsugartider. Och en låt som passar inför det stundande valet. Det blir Socialdemokraterna som äntrade skivdiskarna 1979 med Aron Norstedt, eller som han är mest känd som, Eddie Medusa. Denna låt får också avsluta Eddie-hörnan för den här gången.
Ja, goddag, ursäkta, jag stör så här sent. Vill ni kanske skänka en liten slant till Socialdemokraternas röstningsfond? Aldrig i livet. Har jag gått och lagt mig så har jag gått och lagt mig. Det var något fel när man får leva som ett svin. När vissa andra bräcker i sig rom och det vi. Men har jag gått och lagt mig så har jag gått och lagt mig. Socialdemokraterna, socialdemokraterna, socialdemokraterna. Taget, det började så bra på alla sätt och vis. Men nu så har det gått åt helvete precis. Man stiger upp i åtta för att slita för sitt bröd. Och när man kommer hem med man så trött som man kan dö. När jag betalar skulderna på lönen som jag fick, som leder till 75 och en flaska drick. Det måste vara något fel när man får leva sitt liv. När vissa andra bräck visar rum och liv. Men har jag gått och lagt mig så har jag gått och lagt mig. Socialdemokraterna, socialdemokraterna, socialdemokraterna. Olof. Det började så bra på alla sätt och vis. Men nu så har det gått åt helvete precis. Socialdemokraterna, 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 socialdemokraterna. Förgrömmade rockdåre!